Vi lever i en värld där materialismen har fått ett övertag och många människor endast tror på det deras sinnen kan förnimma. Det leder till att dörrarna öppnas för tvivel om grundläggande trossatser och självklara saker. Ateismens fula tryne har börjat knacka på dörrarna till den islamiska världen. Den försöker nå fram till unga muslimer genom att ställa samma gamla dåliga fråga. Existerar verkligen Allah? Denna fråga ställs trots att Allahs existens och herravälde över skapelsen är så tydlig och så uppenbar den bara kan bli. Verserna i Koranen och de tecken som finns i skapelsen har tydliggjort bevisen för hans existens. Det befintliga behovet som existerar i varje mänsklig själ räcker som ett tecken för hans existens. Detta naturliga behov blir extra tydligt när det sker svårigheter och prövningar det är just då människan känner som störst behov av att vända sig till Allah, åkalla honom och söka hans hjälp. Allah har sagt, och då en olycka drabbar er till havs sviker er det som ni brukade anropa och han är ert enda hopp. Men när han fört er oskadda i land vänder ni er ifrån honom. Människorna är sannerligen otacksamma. Varje sunt förnuft förstår sig även på att varje sak som är skapad måste ha en skapare och varje sak som har börjat existera måste ha något som fått den att börja existera. Det finns ingen skapelse utan en skapare och ingenting börjar existera förutom om någon gör så att den börjar existera. Allah säger, skapades det kanske av en slump eller är det själva skaparna. Har de också skapat himlarna och jorden? Nej, det är inte säkra på något. Det finns endast två alternativ och inte ett tredje. Antingen har denna otroliga och organiserade skapelse kommit till utan en skapare och detta är rationellt sett helt omöjligt. Eller så har skapelsen skapat sig själv och det har utöver det skapat himlarna och jorden och det här är ännu mer omöjligt. Det finns ingen som har påstått detta heller. Det måste därför finnas en skapare till detta universum och det är Allah. Om man reflekterar över rymden och hur stor den är samt solen, månen, stjärnorna och hur de rör sig i väldigt specifika banor. Ifall man därefter reflekterar över jorden och hur dag och natt sveper över den på ett välstrukturerat sätt. Alla olika djur och växter som finns där, trots att växterna vattnas med samma vatten så skiljer det sig i smak, utseende och färger. Om vi utöver det reflekterar över havet och dess vågor och alla otroliga skapelser, ja, då blir vi helt övertygade om att skaparen existerar och vilken otrolig makt han har. Han är nämligen den som låter natten svepa dagen i sitt mörker